Hallå, hallå. Tjena allihopa. En vlogg. Nu är det en vlogg på reget här. Nu har jag inte lagt upp en video. Jag la upp en video igår. Som jag fick en kommentar om att jag inte lägger upp några vloggar. Så att nu kommer det upp en video i alla fall. Ja. Men nu kommer det upp en video här på kanalen i alla fall. Jag har inte haft någonting att lägga upp på kanalen. Men nu blir det en vlogg. Så i min video så har jag varit ute och målat överallt. Cyklat har jag gjort. Ja. Och fixat på datorn lite. Ska fixa som jag kan fixa en video på. Det är som ett sånt där ihop, man klipper ihop filmer och skit. Det är det som är där nere där. Video pad någonting. Ja. Ja, det är en Samsung-dator. Ja. Så ja, hes i halsen. Ja. Så imorgon blir det att jag ska nog ut och måla med. Så jag kan nog filma när jag är ute. Jag ska nog ut och gå imorgon. Ja. Så det här blir nog en för andra video. Ja, jag ser trött ut, jag vet, jag är skittrött. Jag är svettig så förbannat. Ja. Det här blir en annan sorts video nästa gång. Men det här, nu blir det, jag ska göra en vlogg när jag är ute och går nästa gång. Vad jag ska göra för något och sånt där. Ja, också. Får inte glömma att prenumerera och tumma upp. Ja. Men jag tror jag snart upp och lägger mig för fan alltså. Ja. Men imorgon så ska jag fan filma när jag ska gå till gårdet tänkt. Ja, men vi får kanske, vi ska se, jag ska se. Jag är fet som fan alltså. Fet jävel alltså. Fan, är det där för vitt? Ja. Hallå. Ja. Jag ska lägga upp, eller får det komma upp en ny video imorgon med. Ja. Nu filmar jag med min telefon här. Så nu kanske därför ni undrar varför det är ljus. Ja, det är min nummer som säkert min dator som lyser. Ja. Ja, men nu blir den här videon väldigt kort. Skriv gärna en kommentar. Vad ni vill, vad jag ska göra för något på min kanal.
för att det ska kunna bli bättre. Skriv i kommentarerna. Jag kommer kunna svara på dem. Skriv en kommentar och ge mig en tumme upp. Om ni vill ge mig en tumme upp. Om ni inte redan prenumererar, så prenumerera. Det skulle man bli väldigt glad över. Tack så jävla mycket för 9 prenumeranter. Tack så mycket fans. Tack så mycket. Men vi får det här. Ja, glöm inte prenumerera och komma upp. Och skriv en kommentar. Så syns vi i nästa video.